siffra för, ja. Du kan väl mäta lufttryck på olika sätt, eller? Mittåt, mina herrar, mittåt. Jag hade tänkt att vi sätter igång, försenade som vi är, obenhörligt försenade, och allt det där. Så, välkomna till sjunde uppdraget i Red Flag 94-2. Och vi befinner oss som vanligt i Nevadaöknen. Det här kommer att bli uppdrag Operation Old, så jag hoppas ni inte är alltför bakfulla efter matchen igår, där Sverige gick till semifinal efter vinsten mot Rumänien. Den matchen kommer spelas den 13 juli på eftermiddagen. Nästa match kommer spelas den 13 juli på eftermiddagen. Det är passande, för vi ska själva delta i en slags match, även här mot det forna östblocket. Under de senaste årtiondena så har USA haft ett hemligt program där de opererat MIG-plan och testat detta mot sina egna divisioner och flygplanstypen. I och med Sovjets fall har programmet inte haft några problem att köpa in fler MIG-plan. Och det innebär att utländska gäster får tillfället att slåss mot världens bästa MIG-piloter. Mina herrar, det här är piloter som skämmer ut för amerikanska flygvapnet, flotta och marinkår varje månad. Och nu är det vår tur att se vad en attackkärra som Viggen kan göra i luftstrid. Det är trots allt Red Flag, och av det skälet kommer övningarna som sker gruppvis ta formen av ett uppdrag. Vi föreslog Operation Bolo, som dagen till ära döpts om till Operation Olds efter Robin Olds. För er som inte är bekanta med taktiken, så var det en krigslist under Vietnamkriget där jaktflygplan låtsades vara bombflygplan för att ta på sig fientlig jakt. Vi kommer agera på samma vis. Grupperna kommer flyga aggressivt in mot målet som om vi kommer utföra ett attackuppdrag och ta på oss fiendens jakt. Varje grupp kommer möta fyra fientliga flygplan av typ MiG-21 eller MiG-19. Beväpningen blir fyra stycken Robot 74 Sidewinder. Navigationen, inga konstigheter. Så varje grupp startar självständigt. Och brytpunkt 3 går vi ner på låg höjd och låtsas vara ett attackföretag. Har vi inte fått kontakt med fienden för brytpunkt 4, så vänder vi om och patrullerar tills dess att de hittat oss. Färdplanen ser ut ungefär som förra uppdraget. Inga konstigheter där. Grupper. Här kommer vi att improvisera. En fil 4 utgår det här uppdraget. Vi behöver bara 12 flygare, och för det kan vi fördela dem i en fil 1, en fil 2 och en fil 3. Ni som redan har platser i en fil 1, en fil 2 eller en fil 3, ni tar de platserna. Alla andra av er tar helt enkelt, får se nu här, har vi någon person, undantaget Chester. Chester går in och leder Enfield 1, så Enfield tar, Enfield 1 leds av Chester. I övrigt så tar era platser, och de som inte har plats i Enfield 1, 2 eller 3, ni tar helt enkelt en ledig plats. Radiokanalerna är redan inställda gruppvis, så det ska inte vara några större bekymmer på den punkten i alla fall. Shooter. Ja. Jag provar VR för första gången just nu, så jag vet inte om jag ska leda. Okej, någon annan som... Circuit. Ja. Då får du ta en field one. Vidas, jag tar ettan. Yes, bra. Och som sagt, jag tar tvåan. Skippy tar ju inte trean. Så Pagan, du får ta trean. Eftersom ingen säger Rabbit på FSL. Vad sa du? Rabbit på FSL. Japp. Men som sagt, Pagan kan ta ledning av en fil 3 då helt enkelt. Så täcker vi upp på den punkten, eftersom Skippy också utgår i den. Och reglerna, de borde ni kunna vid det här laget. Ni fortsätter bryta mot dem, men ni borde kunna dem likt förbannat. Poängräkning är lite annorlunda idag, och det kommer fortsätta vara lite annorlunda. Jag tyckte det blev lite tråkigt med att poängen bara gick uppåt hela tiden, så från och med nu
så kommer det kunna bli minuspoäng på den totala poängen också. Så för varje nedskjutet fientligt flygplan ni skjuter ner så tilldelas en poäng. Om en flygförare skjuter ner ett vänligt flygplan så förlorar de 5 poäng. Så högsta möjliga poäng per pilot för genomförandet, det är fortfarande 2 poäng. Så att ni inte stjäl allt för många. Lägsta möjliga poäng för pilot för genomförandet är minus 5 poäng. Så elak är jag idag.
höga hastighet. Shoot it, shot.